Vi ska prata om digital examination. Vad det innebär både för studenter och för lärare och vilka fördelar respektive nackdelar det kan medföra. Med mig har jag Uno Fors, professor i IT och lärande vid Stockholms universitet. Välkommen! Tackar! Vi har tillsammans läst en artikel som heter Introducing Computer-Based Testing in High Stakes Exams in Higher Education, Results of a Field Experiment av Anja Bouvet, Meyer och med flera. Den här artikeln går in på en hel del olika fördelar och nackdelar med digital examination. Men först av allt, Uno, hur skulle du förklara vad digital examination är för någonting? Ja, det kan ju vara väldigt mycket olika saker och ting. Det kan vara egentligen en papperstenta som du har gjort en kopia av och lagt på datorn. Det kan vara väldigt avancerade saker som automaträttande system som till och med anpassar sig för den som ska examineras. Att det blir svårare eller lättare beroende på hur man har. Det kan vara olika typer av simulerade fall. Det kan vara oerhört många olika saker och ting. Så vad är det då som gör att man vill gå över till digital examination? Är din erfarenhet? Alltså man brukar ofta ha åtminstone två saker som man nämner. Det ena är att tänk om jag som lärare kan få examinationen att rätta sig själv. Så att jag slipper lägga massa tid att rätta tentorna, för det är ju ingen som gillar det. Och det är oftast då multiple choice baserade sådana saker, för det är ju jättelätt för automaträttat. Den andra stora saken som man brukar lyfta upp, det är att man faktiskt kan läsa vad studenterna skriver. Okay. Och för det är ju en jättestor problem, och det har jag själv när jag ska tolka mina studenters tentor ibland. Liksom. Okej, men vänta, vad står det där? Är det en svan eller står det något annat? Ja. Och vi har ju frågat en lärare som heter Gunnar Linder som arbetar inom japanska här på Stockholms universitet. Jag tänkte med tanke på just de här två exemplen som du ger, det liknar ganska mycket vad han tar upp. Okay. Framförallt tror jag att det sparar mycket tid och risken för att papper försvinner. Sen när jag börjar med i textläsning, det vill säga att studenten ska översätta texter. Och då är det här med handskrift, och överstrykningar och pilar hit och dit som gjorde det väldigt svårläst. Det tar väldigt lång tid. Så det var väl kanske den primära, skulle förenkla hanteringen och förenkla att det skulle gå snabbare att läsa det studenterna har skrivit. Sen när jag började jobba med det så insåg jag också en fördel att om du har på en textläsningstenta kanske vi brukar ha en eller två texter som ska översättas, en som man ska skriva ett referat av. Då har vi kanske, säg, 25 studenter. Då vill jag gärna ta det fråga för fråga först så att jag får alltså att ett visst misstag ger -1 för den ena och -3 för den andra. Det funkar ju liksom inte, så man har en enhetlig bedömning av frågorna. Om man har papperstentor så ska man då sitta och vika och bläddra och lägga åt sidan, vilket tar trots allt lite tid, men buntar med papper. I det här systemet så kan man liksom bara gå från fråga till fråga, inte student för student. Du kan välja om man vill rätta fråga för fråga eller student för student. Vilket gör det väldigt, väldigt lätthanterligt. Dessutom kan man också ha till viss del förberedda kommentarer. Så att man kopierar och klistrar in kommentarer som är mer eller mindre standardiserade. Så att rättningen, hanteringen förenklat mycket. Sen så riskerar man ju inte att tappa bort några tentor. Du kommer också bort från själva anonymiseringsprocessen med papper, så försättsblad som ska läggas åt sidan och såna här saker. I och med att systemet automatiskt anonymiserar. Det finns massor med sådana fördelar som jag tyckte från början var väldigt förenklade arbetet väldigt mycket. Man tjänar tid på det. Ja, så att Gunnar här, han är ju inne på de sakerna som du också tar upp. Har du några andra kommentarer kring det som han lyfter? Ja, lite av det. Nu, vi har inte sett hans tentor då, men jag inbillar mig att de är lite längre textsvar och så vidare. Och där faktiskt finns en del som
tycker att ja, men det blir faktiskt lite joxigare på den elektroniska varianten, därför att jag brukar lägga mig i soffan hemma och sen tar jag studentens papper och läser sådär. Och är det allting digitalt, det är klart du kan ha en bärbar dator eller en iPad eller något sånt här och ligga på soffan och göra. Men det finns faktiskt en del som tycker att det är, och nu måste jag ju sitta framför datorn. Så det är väl enda man kan säga då som kanske en del lyfter fram som lite utmaningar. Men annars så tar han upp det här precis det som jag tror många verkligen gillar. Lättare att läsa, jag får lättare jobb som lärare att rätta tentorna, och det är ju jättebra. Så att om man då tar den här artikeln som vi har läst, den handlar ju egentligen ganska mycket om studentperspektivet. Vill du berätta lite vad artikeln handlar om? Ja, alltså artikeln tar ju upp, liksom, de har testat egentligen 2 saker. Det ena är, får studenter sämre resultat på en digital tenta jämfört med en papperstenta? För det vill man ju inte. Och så tar den också studenternas attityder till, liksom, acceptera dem att man kör en tenta digitalt. Och forskning hittills har ju visat då att du kan inte ge studenterna en digital tenta om de inte fått vänja sig vid det här systemet. Och det är någonting som jag tror att de har missat lite grann här. Att åtminstone har de inte beskrivit att studenterna fick x veckor innan och prova systemet och så vidare. De lyfter snarare fram att det var lite tekniska problem och så där också. Men de tar ju också upp det här att studenterna inte fick sämre resultat. De fick klart jämförbara resultat på papperstentan jämfört med den digitala tentan, vilket ju absolut en förutsättning. Och så tar de också upp att studenterna verkar acceptera det här, men de skriver också att studenterna i den gruppen som körde digitala tentan var lite mindre positiva till den digitala tentan med papperstentan. Och det tror jag helt beror på att de inte har låtit studenterna testa och prova att köra det här innan. Så att det är väl den kommentaren jag kan ge till artikeln. Ja, så det ligger ganska mycket i det här som man säger om man jobbar enligt den här modellen som John Biggs förespråkar med constructive alignment, som många känner till. Alltså att mål, undervisningsformer och examinationsformer ligger i linje med varandra, så ska man också få den här chansen att öva sig inför examinationsformen. Inte bara innehållet utan också hur examinationen är utformad. Ja, det är jätteviktigt. Ja, tar man sådana här lite nyare eller helt andra former av digitala tentor som jag nämnde, till exempel virtuella fallen och sånt där. Det är ju en grundförutsättning att studenterna faktiskt har provat sig på det innan, för att det är så helt annorlunda än en traditionell skriven tenta. Och där brukar man låta studenterna ha det här som inlärning först. Att man har ett antal olika case eller någonting som de får träna sig på för att ha en del i lärandet. Och då är de ju helt bekanta med systemet när det sedan används en examination. Det tror jag är en absolut grundförutsättning. Mm. En annan skillnad kanske i relation till det som Gunnar beskriver är att de i artikeln verkar bara ha haft multiple choice questions. Ja. Och det är ju någonting som man oftast har. Nu kommer jag inte ihåg när den är inte amerikansk, men den delen är från ett land som jag tror det som använder multiple choice mycket. I USA dominerar det sedan alla år totalt. Och det är väl det där att multiple choice-frågor är buslätta att få datorn automaträtta. Däremot är det ju ganska svårt att göra intelligent utformade multiple choice-frågor. Och det är väl någonting som jag tror vi i Sverige inte är så där jättebra på, om man generaliserar en del i alla fall. Nej, man får väl tänka att till exempel i USA, men jag tror även i Nederländerna som den här artikeln är ifrån, så finns det ju stora grupper som jobbar heltid med att ta fram multiple choice questions som ska vara tillräckligt bra. Det här är också någonting som Gunnar kommer in på. Jag tänkte att vi ska lyssna på hans nästa, vad han tänker är fördelarna med digital examination. Men studenter är så vana nu med att skriva i olika ordbehandlingsprogram och så vidare. Man klipper och klistrar text och så vidare. Så för studenterna tror jag är en jättestor hjälp att få ett bättre resultat, att bättre kunna visa vad de kan. Så det tycker jag är en jättestor fördel. Sen för min del så är det väl att det förenklar och gör arbetet snabbare och förenklar arbetet på många sätt. Finns det några nackdelar som du ser med digital examination?
Ja, Dels finns det som jag tror var lite kritiskt då mot oss inom högskolevärlden. Reella nackdelar och sen då som man bara tror är nackdelar. Om man börjar baklänges då. Många säger liksom, men det går inte. Min kurs har 200 studenter. Det finns ingen datorsal där jag kan stoppa in 200 studenter på en gång. Och då brukar jag säga, det där är inget problem egentligen. Du kan stoppa in 100 åt gången eller hur många nu mannaplatser är. Och då brukar jag säga, men då kommer de ju berätta för varandra vad frågorna var. Men då har du ju tänkt fel. Därför att om du gör en resttenta, vilket vi måste göra, då ska ju den ju kunna hantera samma sak, men inte vara en kopia mot originaltentan. Så att du får väl göra 2 varianter av tentan då istället. Som är lika svårighetsgrad, fungerar, undersöker och examinerar precis samma sak fast på ett annat sätt. Så att det tror jag är ett fingerat eller som man tror är ett stort problem. Sen finns det naturligtvis tekniska problem. Också någonting de lyfter fram i den här artikeln. Att vad händer nu om alla datorer eller nätverket bara liksom lägger av mitt under examinationen? Och det problemet har inte en papperstenta. Nästan alla universitet som har infört digitala tentor på ett riktigt bra sätt. De har löst väldigt mycket med att automatiskt backup. Om studentens dator går sönder så går de till nästa dator och loggar in igen där och den kommer ihåg exakt vad det var. Så att mycket av den riktiga tekniska problemen går att lösa också om man då tänker till i förväg. Okej, hur ser det här ut i Sverige idag? Ja, nu kan jag inte alls svara för alla lärosäten i Sverige och knappt på Stockholms universitet heller. För att alla gör ju lite på olika sätt. Jag tror inte så många har kommit speciellt långt när det är digital examination. Varken i Sverige eller faktiskt i vårt närområde. Vissa lärosäten har ju gått in. Jag vet att det finns lärosäten i Danmark som exempel då bara kör allting digitalt sedan ett antal år. Jag tror inte att det finns något lärosäte i Sverige som kör rubb och stubb elektroniskt. Så att jag tror att det varierar högst högst tydligt i alla fall mellan olika lärosäten, olika institutioner och olika lärare. Så vartåt tycker du att man ska titta om man vill få inspiration och lära sig och utvecklas kring de här sakerna? Jag tror att man dels faktiskt ska läsa lite om vad som är skrivit på olika sätt och vis kring digital examination. Det finns även gamla saker i Sverige. Gamla Nätuniversitetet som somnade in för hemskt många år sedan gjorde en hel del utredningar och projekt kring digital examination. Och där finns det en del kloka saker. Det finns mycket vetenskapligt publicerat kring digital examination. Och sen tror jag att man bör snacka med kollegor, kompisar eller andra eller gå på konferenser som diskuterar det här. För det tas nästan alltid upp på pedagogiska konferenser eller e-lärande konferenser och så vidare. Och lyssna och höra liksom, hur har man hanterat det här. Så att jag tror att man måste ta den vägen som enskild lärare. Om man då tänker på hur det här med digital examination påverkar själva sättet som man ställer frågor och hur man tänker kring själva upplägget. För självklart så ger det ju möjlighet att till exempel använda sig av bild och ljud och film som en del av examination som tidigare inte har varit tillgänglig. Jag tänkte vi ska höra på Gunnar en sista gång här och höra vad han tänker om förändringarna. Och jag tror inte att egentligen kanske det är att frågorna har förändrats så mycket, men däremot har vi ju använt det på en kurs som numera heter den Modern Japan tror jag, som är en realia-kurs med ganska mycket studenter. Det kan vara uppemot 80 studenter. Och då har vi kanske tidigare man haft ett ganska omfattande arbete också med uppsatsskrivande. Nu har vi en kombination av flervalsfrågor och uppsatsskrivande, vilket är väldigt lämpligt på att man kan använda sådana här system. Och fördelen, alltså man kan ju konstruera ganska bra flervalsfrågor. Ofta tror människor att flervalsfrågor är dåligt för att de är så enkla, men om man konstruerar kluriga flervalsfrågor så är det faktiskt ett väldigt bra sätt att mäta studenternas både kunskap och förmåga att analysera material. Så där kan man säga att det har skett en förändring i hur vi arbetar med examination av stora grupper. Så att Gunnar är också inne på det här med möjligheterna faktiskt med flervalsfrågor, men också möjligheten med att kombinera i
en examination. Vad är din erfarenhet av att arbeta med kombineringar eller olika sätt i samma examination? Ja, när jag pratar med lärare eller har kurser i digital examination, då brukar jag inte lyfta fram det här. När man examinerar inte det som du brukar göra, utan examinerar det egentligen som kursen handlar om. Titta på kursens mål. Vad står det att man faktiskt ska lära sig där? Och försök sen att hitta examinationsmetoder som tittar på allt det där. Jag är lite bekymrad när man säger nu ska vi gå över digital examination och då är det bara multiple choice som gäller. Det är det ju inte alls. Utan jag tror att man bör ha examination som består av olika delar. Och det behöver inte vara samma tillfälle. Det kan ju vara 2 eller 3 olika tillfällen. Ett tillfälle så kanske examinera den teoretiska förståelsen, kunskapen är där. Ja, det kanske multiple choice funkar. En annat så är det mer reflektionsdelar. Ja, då kanske är det essäer som du också kan göra digitalt. I det tredje kanske det är hur kan jag som jurist eller lärare eller för den läkare, sköterska bemöta patienter eller elever eller klienter, vad det är som man ska träffa då på ett vettigt sätt när de har liksom olika problem. Och då kanske det är en tredje examinationsdel som handlar om, återigen då det som jag alltid mumlar om, virtuella case eller sådana saker. Så att jag tror att man faktiskt numera bör tänka sig för ganska mycket, för att det finns så mycket möjligheter med examination idag som inte riktigt gick att göra tidigare. Det är ju väldigt spännande. Jag tog med den här bilden från solotaxonomin som John Biggs har fört fram och som många av oss använder som ett sätt att tänka kring vad är det man egentligen kan se i studenters svar eller i studenters prestationer i examinationer. Där han beskriver flera steg där man går ifrån det då, där man har så att säga missat poängen, det prestrukturella till det unistrukturella och kanske multistrukturella som är möjligt att få syn på i multiple choice questions och så. Men att när man börjar be studenter att kunna relatera kunskaper från eller fakta från olika delar och till och med syntetisera i nya idéer eller förslag på hur någonting ska kunna hanteras, hur man ska lösa olika slags problem. Då behöver man gå upp på den här relationella nivån och utvidgat abstract. Och jag vet ju att du har jobbat då med det här som du nämnde tidigare med virtuella patientfall och nu har jag förstått även inom lärarutbildningen. Vill du berätta lite grann hur är det fungerar och hur förhåller det sig till den här solotaxonomin? Ja, alltså då är jag ofta inne på det här att nej, men det är ingenting som är bra på att examinera baskunskapen, teoretiska kunskapen och så vidare, utan det är mer den djupa, som du kanske säger, syntetiseringen. Du ska kunna liksom tänka igenom på ett helt annat, mer komplext plan. Hur ska jag lösa det här problemet? Vad det nu kan vara för något problem. Och jag till exempel pratade alldeles nyss med den av lärarna jag jobbar med i Högskolan Halmstad som också har spritt examinationen över terminerna, där studenterna faktiskt redan första veckan får en examination som är digital, där de träffar på, i det här fallet, sådana här konstgjorda, och det handlar om sköterskeutbildning, men ändå patientfall. Och då kommer studenterna säga alltså, men herregud vad svårt det här var, så mycket jag måste lära mig. Och sen i mitten på kursen så har hon då, den här läraren jobbar med, en ny examination där studenterna kom på, men titta, nu går det ju bättre. Nu klarar jag det här på ett bättre sätt, men jag har fortfarande en del kvar att lära, för att studenterna upptäcker själv, vilket är jättepositivt på liksom, det börjar gå bättre men jag har en del kvar. Så att det är inte läraren som behöver tala om det. Och sen på slutet så är det en slutexamination där det är liksom med den här traditionella high stakes examen, där studenterna verkligen ska visa, klarar jag nu att hantera de här saker och ting. Och det kan vara allt ifrån komplexa problem med hur behandlar jag den här patienten, eller hur tar jag hand om anhöriga som har problem, eller vad det nu jag gör. Så att det är ganska komplexa nivåer till slut som man tittar på. Och det är någonting som alltid kombineras med andra examinationsformer. Multiple choice, vanliga kortsvarstestfrågor och så vidare. Men just den här mer komplexa, det examinerar man med de här patientfallen då på slutet.
Ja, det är ju väldigt spännande och framförallt att det verkar som att det sprider sig till flera olika områden som lärarutbildning och socionomutbildning och så vidare. Minns jag fel att du också har jobbat med möjligheten för studenter att vara med och skriva sådana här fall? Nej men precis, för det har använts dels i lärandesyfte där studenterna liksom får uppgift om, men okej, nu har du några veckor på dig, eller i grupper oftast då, att skapa fall, för då måste studenterna sätta sig in i ämnet. Man måste tänka på vad är det som är viktigt i det här ämnet, och om man nu gör ett fall, vad är det som det skulle visualisera på ett sätt, och vilka problem ska jag belysa. Så att där faktiskt har lärarna gett det till studenterna så att de ska lära sig under situationen. Men ibland har till och med läraren det där som en del i examinationen också. Att blir fallen väldigt bra, då kan ju läraren bedöma att men studenterna har greppat det här ämnesområdet. Liksom, det här är ju superbra. Eller att men studenterna glömde bort den här faktiskt väldigt viktiga aspekten på vad det nu är för någon ämne de håller på med. Och studenterna brukar verkligen gilla det här. De tycker att det här är alldeles fantastiskt. Och även brukar studenter oftast vara väldigt positiva att ta det som en ren examinationsform. Också inte att skapa fall, men att köra fall som examination. Därför att de brukar säga, lite som Gunnar sa förut, att nu kan de visa på ett annat sätt vad de kan inom det här kursområdet än den vanliga multiple choice eller kortsvarstentan faktiskt förmår att återge. Så att studenten är oftast mycket positiva till sådana här saker och ting. Tack så mycket Uno, jättespännande detta. Vi ska avrunda nu med att säga att vad vi vill ta med oss om det här med digital examination är väl att man måste förbereda studenterna. Man måste vara medveten om att det kan användas på olika sätt och att hitta en variation i ett examinationsprogram kanske man kan säga. Men det som är viktigt att veta är att det kan underlätta för oss som lärare, det kan underlätta för studenterna, men vi behöver hela tiden tänka, vad kan vara nästa steg? Hur kan vi dra nytta av den digitala tekniken på bästa sätt för att göra bra examinationssituationer för våra studenter? Tack! Tack!